He-Man och ge honom den hemska dödskycklingen. Han kommer vara så pantad att han kommer att gå på det som vanligt. Jag är så ond, jag är så glad. Vid Jupiters... Nej. Vid Jupiters måne. Vem kan det vara? Vem i alla galaxer är du? Jag är brevbärare, ser du väl. Jag har paket till He-Man. Varsågod. Tack så mycket. Lycka till. Vad i Jupiters måne? Vem har skickat paket till mig? Och din lapp också. Bäste He-Man, detta är en magisk badanka som kommer att göra dina muskler 20% större om du har med den när du badar nästa gång. Undertecknat en vän. Alla Jupiters planeter. Var är Jupiters? Nej, det var ju bara badborsten. Just det, jag fick ett paket. Ska vi se om du får större muskler. Oh nej! En elektrisk badanka.